Så att beslutsamheten att gå ur EU, den var tydlig. Hur tänker ni kring att ST då inte har det på sin agenda? Vi har kunnat konstatera ändå hur situationen förvärras i Sverige och i Europa på många allvarliga områden. Behovet av en rakryckad politisk opposition är inte mindre idag än vad den var tidigare, tvärtom. Sverigedemokraterna idag har ju då sagt så här: man kommer inte uttalat säga att man vill ha ett svexit, att man säger inte längre att man ska lämna EU, men man ska verka inom EU. Men samtidigt så väljer man ju nu att inte gå in i det här nya blocket som Salviano vill starta med nationalistiska partier, utan man formar en allians där man är kvar med Tories till exempel. Partier som ganska uttalat verkat för mångkultur, internationalisering och den här ansvarslösa politiken som jag har sett. Jag tycker det är väldigt märkligt faktiskt. Jag tycker att jag bedömer att det är totalt felaktiga signaler man sänder. Och sen en annan sak man kan tänka lite också, det är: har man haft en intensiv intern debatt innan man tar ett sånt här oerhört viktigt beslut som det faktiskt är? För jag upplever att EU-motståndet tillsammans med motståndet mot massinvandring är två grundpelare i SDs politik och har så varit i princip i 30 år. Men man vänder sig bort emot en sån viktig grundpelare. Det borde verkligen ha varit en oerhört intensiv intern debatt. Har det varit det? Jag upplever inte att det har varit så på något sätt. Ingenting man ser eller hör i alla fall. Nu är jag inte internt insatt inom SD idag på det sättet. Mm. Men det borde man ha märkt av eller hört. Jag vet inte, vad säger du, Jansson? Ja, nej, jag har väl inget minne om att det är ett kongressbeslut så att säga. Eller landsdagarbeslut eller konferensbeslut på något sätt. Utan det kommer nog uppifrån. Och nej, jag tycker också att det är väldigt alarmerande om man ställer sig många frågetecken kring det. Det är klart att Sverigedemokraterna strömlinjeformas. Det blir ett allt större parti och man försöker att alla väljare ska kunna ta ställning till partiet. Och det är ju ingen mening att ha ett jättebra program som ingen förstår. Men man får ju aldrig strömlinjeforma så mycket så att man tar bort kärnfrågorna. För då är det ingen mening. Man skapar partiet ett visst syfte runt en viss ideologi eller plattform. Och går man ifrån den plattformen, då är allt arbete förgäves. Det betyder ju då att det är inget riksdagsparti som förespråkar EU-utträde. Trots att EU-avgiften den stiger och det är ju det är snarare så att tveksamheten kring EU ökar. Och vi kommer in på det demokratiska underskottet här. För en stor del av Sveriges befolkning är emot EU. Att Sverige ska vara med i EU. Men det har man ingen representation som företräder den åsikten idag i riksdagen. Det säger ju lite grann om utmaningen med att den här representativa demokratin som den tillämpas idag är bristfällig. Det tar ju inte vara på folkets vilja. Med Brexit-förhandlingarna och de svårigheter man har haft. Nu såg jag till exempel nyligen i en debatt hur Annie Lööf då använde det som ett argument för att titta hur det går när man ska försöka lämna EU. Hur kan ni fortfarande säga att ni vill göra det? Alltså, för att de i Storbritannien har en inrikespolitisk oreda, och det är inte första gången de har haft förut också i olika frågor och inte tycks riktigt klara upp det här just nu, det är ju att använda det som ett argument. För det första, det här är en kort tidsperiod historiskt sett just nu där de har den här problematiken. Det är ju ingenting som säger att Sverige skulle behöva hamna i ett liknande läge om vi valde att lämna EU, inte alls. Mm. Så ni förespråkar fortfarande ett utträde för Sverige? Absolut. Ja, så säger jag det. Och jag är ju också aktiv i valkampanjen här med mitt nya parti som är med i Alternativ för Sverige. Och det kan man ju se också som en påverkansfaktor på Sverigedemokraterna. För Sverigedemokraterna är ju känsliga för opinionssvängningar. Det märker man ju. Och när de vet att vi är ett renodlat svexit parti så finns ju också chansen att Sverigedemokraterna kan återta sin gamla kurs. Mm. Där man är mer kritisk till medlemskapet i EU.